Inte heller i sin andra match lyckades Hisings Backa få upp formen. Nu är det klart. Skånska Eskilsminne IF får möta Stockholms Hammarby i finalen. Började bra, gjorde 3 snabba mål. Sen lät vi dem komma in i vårt tempo och spela lite sämre i slutet. Vad är det taktiken att piska in målen i början? Nej, det är alltid bra att få en bra start. Vi fick inte så jättebra start i Sanktasutspel i Stockholm i semifinalen eller finalen. Så vi satsar på att göra det bättre nu. Vad tycker du att motståndarna fattades? Vi kom lätt igenom och kunde skapa många anfall. Nästa match mot Skåne? Ja, ska bli riktigt kul. Gruppfinal. Vad hade ni för spel i det? Det försöker hålla bollen på backen och försöka spela vårat spel. Ni körde lite samma taktik som Eskilsminne igår med de här 3 målen i rask takt. Ja, det var inte egentligen tanke, utan vi går in och spelar vårt spel, och spelar vi vårt spel så genererar vi mål. Har ni förväntat er en sån seger? Nej, det hade väl vi inte. Vi går in och, som jag sa, håller vi vårt spel så slår vi kanske de flesta lagen. Alla i Stockholm i alla fall. Och så. Men det är inte Skåne? Får man se. Nu är det kört, ja. Det enda positiva med detta är att vi har lämnat ödet åt Hammarby och Eskilsminne och avgöra själva. Så vi förlorar med 3-0 i bägge matcherna. Hur kunde detta hända? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag har inget bra svar. Vi hade höga förhoppningar, men det skedde sig fullständigt. Dålig inställning, kom inte alls upp till normal nivå. Så jag kan inte, nu kan jag inte svara på varför. För ni är ju vana att spela matcher på den här nivån. Jajamän, så här, vi har ju spelat på hög nivå ända sedan de var 11-12 år. Så det här är ingenting nytt för dem. Så jag vet faktiskt inte varför det skedde sig denna gång. Inget svar. En spår om att ha kommit så här långt var ju att tvätta rent den dåliga stämpeln som deras förort har, Backa. Ja, det är ju inte något syfte, men det blir ju det på vägen. Alltså, vi har mycket publik här igår, och de här grabbarna, killarna i Backa är stolta över dem. Så att vi har ju mer publik än vår laget har, och liksom, det hade varit gott att få sätta en bättre punkt än det här. Även för den sakens skull då. Av de lagen som är kvar, Stockholm och Skåne, vem hejar du på? Ja, så är Eskilsminne då. Det är en mindre klubb, det är därför. Det är alltid roligare än mindre, vi slår någon större. Vem tror du vinner då? Ja, jag tror att man blir vinner, men jag hoppas Eskilsminne vinner.